och välkomna till programsoffan. Jag heter David Langerat och det här är min kompis August Eriksson. Idag på agendan har vi fullspäckat. Vi har 5 inslag och vi kommer även få in lite intervjuer här idag. Ja, eftersom det nu är vår så tycker jag det passar bra med en vårfilm, så ja. Vi kör väl. Typiskt vårtecken när det är vår ute, det är att det är grus på snön. Men vad har vi här då? Det här är ett riktigt vårtecken. Cykeln har fått komma fram. Vita Converse'en har fått komma fram. Nu är det vår ute. Vad tycker ni om våren? Den är fin. Det är varmt. Där flög de iväg, men det är ju massa fåglar här också. Nu är det vår. Nu är bryggan ute också. Nu är det vår. Mer cyklar. Mer vår. Nu är det vår. Nu är säsongen slut för Brynäs. Nu är det vår. Vad är typiska vårtecknet för dig, Christer? Det är när jag får ta ut motorcykeln. Då är det vår. Vad är typiska vårtecknet för dig då, Pontus? Ja, det är fotboll. Nu ska jag ta cupen guld. 17 maj. Nu är det vår. Vad tycker du om våren, David? Förlåt, helvete. Nu är det vår. Det var alltså vårfilmen och ja, våren är ju härlig. Eller hur, David? Ja. Vad kännetecknar du våren? Det är ju gräs, grönt. Ja, det är det. Grus och lite småsnö så här. Fågelkvitter. Ja, precis. Ja. Ja. Vad händer nu, David? Vad ska vi se på nu? Ja, du frågar mig aldrig vad jag tyckte om våren, men... Swagman Review kanske kan svara oss på den frågan. Det är ett klipp som några här på Lindeskolan har gjort. Handlar om en review på en internet hemsida då. Vi får fråga dem sen, det kommer in en gäst här sen. Men vi kör klippet. Hejsan, jag heter André och idag så tänkte jag prata lite om linkscar.com. Det är en fantastisk hemsida och jag har ju gått utbildning då på Lindskolan på IT på teknikutbildningen. Så jag vet ju allt om hemsidor. Så vi ska börja och prata lite om sökfunktionen som du hittar här högst upp till höger. Här hittar du den. Så sökfunktionen är ju alltid bra på en hemsida så du kan söka på där du vill. Och så fortsätter vi ner på listan till lätt att hitta. Som ni ser så är det jättelätt att hitta bilarna för att du scrollar bara ner lite på sidan. Och om du vill ha något annat så kan du ju bara använda sökfunktionen som vi hittar där uppe. Och sen fortsätter vi då ner till menyn. Och som vi ser så har vi ju menyn här under sökfunktionen. Vänta, det här är inte rätt. Ja, här uppe har vi menyn, det är självklart. Så du kan ju gå in på typ Cars and Vans här då. Och du ser som det tar en stund att ladda. Och fick vi lite reklam, men ja, sen kan vi gå tillbaka lite här igen. Perfekt. Ja, så fortsätter vi ner på listan då. Vi kommer vidare från menyer till ansträngningen för ögonen. Så som ni ser så blinkar det ju ganska mycket på sidan. Fast det här är ju inte dåligt för ögonen då, utan det är ju bara lite moment för att få ögonen att jobba. Det är väldigt bra för att få ögonen i bra form. Så går vi vidare till det perfekta färgvalet på hemsidan. Som ni ser så har sidan valt att använda alla färger. För ingen färg är mindre värd än en annan. Och sen då vi är klara med färgvalet så går vi vidare till det viktigaste på sidan. Produkterna. Som ni ser så har du de här underbara bilarna som du kan hyra. Det är ju jättebilligt och du ser lätt hur många veckor du kan ha. Eller hur många år du får låna bilen. Superenkelt. Perfekt. Filmar du eller? Nej, jag bara testar bilden lite grann.
Ja, du vet, filmen är ju för kort. Vi måste ha längre. Vi måste ha 3 minuter för att få betalt. Nej, ser du bilarna där borta, eller? Ja. Vi går och filmar dem och ser att de är från Lynx Cars. Ja, bra det. Nu är vi här på parkeringen där Lynx Cars har sina bilar. Då, som ni ser, så finns det ett väldigt stort utbud av olika modeller och färger som du kan hyra eller visa ett tag. Som ni ser så har vi röda. Finns det röda, blåa, gröna, vita, allting. Och det är ju billigt och bra, så jag rekommenderar den här hemsidan till alla. Ja, det var då vårt andra inslag kallat Swagman Review, och då har vi våran gäst här. Ja, vad gjorde du i filmen? Ja, jag var kameramannen för filmen. Ja, det såg vi inte, så det kan vi anta. Ja. Ja, vad tyckte du själv om filmen då? Ja, alltså, när du har sett den. Jag tycker den framhäver hemsidan på ett väldigt bra sätt. Vi får hemsidan att se positivt ut, vilket var vårt mål med den här filmen. Så vilken åldersgrupp, eller vad man ska säga, riktar ner till? Alltså, det är väl allt från 0 till 99 skulle jag säga. Vem som helst kan kolla på den. Och vad betyder swag review, eller review då? Man kollar på någonting och sen säger man bra och dåliga saker om den här hemsidan. Till exempel som var nu. Ja, vi hörde ju då, ni hade ju lite låtar med den. Mm. Vad hette den här första låten hade? Ja, den har ju många namn. Men vi kallar den The Swag Song. Mm. Och det är väl det namnet för mest känt då, för den här låten. Har du någon låt du vill önska? Ja, faktiskt. Ja, får höra nu. Ja, det är svårt. Nej, det får du inte, för att vi ska ta nästa inslag som är ja. Ja, tjejer kan också heta det här inslaget, och det menas väl att tjejer också kan göra saker. Men vad för saker kan de göra då? Kanske klippet kan visa oss. Inslaget tjejer kan också. Ja, David, vad tyckte du om det här? Ja, vi såg där i alla fall att tjejer kan också. Ja, kan du någonting, August? Nej, inte lika mycket som hon kunde i det här inslaget, men jag kan en del faktiskt. Ja, till exempel? Ja, läsa. Skriva. Prata. Ja, kan du laga mat då? Ja, det kan jag faktiskt. Fullkornspasta och köttbullar. Men
Vi har ett inslag nu med några som kanske kan ge oss lite mer tips om hur man lagar mat. Det är kulinaren på Lindeskolan som har några elever som har gjort ett inslag. Här bakom mig har jag restaurang Kulinaren, en restaurang som drivs av Lindeskolans restaurangprogram. Vi tänkte låta eleverna säga sitt om programmet. Jag kom, jag såg, jag åt. Det här är framtiden. Det där är vårt hus. Vad tycker du om Lindeskolans restaurangprogram? Jag tycker det är ett bra program. Jag är nöjd med programmet. Jag har gått där nu på 3 år. Men man vill alltid lära sig mer. Man kan alltid lära sig mer. Men jag är nöjd. Vad tycker du om Lindeskolans restaurangprograms lärare? Jag tycker de är bra. De är roliga, spontana och humor. Och jag tycker de är kunniga. Så det är kul bara. Vad tycker du om Lindeskolans restaurang? Det är bra. Vad tycker du om lärarna? Det var ju mindre bra. Vad tycker du om Lindeskolans restaurang? Om man ska gå restaurang så tror jag man måste vara jätteintresserad av att laga mat. För annars så tappar man intresset, det blir inte alls kul. Vad tycker du om lärarna på restaurangprogrammet? Jag tycker de är bra. Lär ut bra och blir roliga. Och... Vad tycker du om Lindeskolans restaurangprogram? Restaurangprogrammet är jätteroligt. Det är väldigt underhållande. Jätteroligt om dagarna. Bra socialitet. Vad tycker du om lärarna på programmet? Lärarna är roliga. Lite konstiga ibland. Kanske lite... överroliga, men det är bra. Vad tycker du om Lindeskolans restaurangprogram? Det är ett näringsrikt program, tycker jag. Vad tycker du om lärarna som jobbar på programmet? Ja, de duger. Och nu när vi har fått höra elevernas åsikter så ska vi se vad lärarna har att säga om dem. Det är bra. Någon kommentar på det du precis såg? Jag tycker att det är roligt att eleverna tycker att lärarna är bra och roliga, men det räcker inte. Läraren ska vara kompetent och lära ut ordentligt. Det viktigaste är att ni får en bra utbildning som gör att ni kan komma ut i arbetslivet och med en trygg bagage. Det går över. Vad tycker du om Lindeskolans restaurangprogram? Jag tycker det är ett bra program. Jag är nöjd med programmet. Jag har gått där nu på 3 år. Men man vill alltid lära sig mer. Man kan alltid lära sig mer. Men jag är nöjd. Ska jag gå restaurang så tror jag man måste vara jätteintresserad av att laga mat. För annars så tappar man intresset. Det blir inte alls kul. Det var ju mer mindre bra. Nej, det är inte så mycket att kommentera. Det bevisar ju bara att eleverna trivs på programmet och är intresserade av det de håller på med. You are not prepared. Bra, då skiter vi det här för idag. Yes! Bra jobbat. Det var filmen Kulinaren. Och som ni ser i studion så har vi med oss en gäst. Vem är du? Jag heter Martin Bergsten. Och jag var väl kameraman i den här filmen då. Hur tyckte du att filmen var? Tyckte den var lärorikt med tanke på vad alla eleverna sa. Ja, vi ser då att du tagit med dig lite, vad ska man kalla, verktyg. Jag tänkte att jag skulle ha en liten snabb frågesport med er då. Yes. Ja. Och se vem av er som vinner då. Snabbast som svarar. Snabbast svarar för rätt. Okay. Ja. Då ska vi börja med det här. Vad kan det här vara då? En bärsil. Nej, det är en sil. Bara. Det är ingen del då. Fast det är en sil, men det heter chinois egentligen. Mm-hmm. Ja, okay. Det är en fin mask i sil. 0 rätt än så länge. Ingen av er har. Och vad är det här då? Det är Rambos smörkniv. Jag tror det mer är en morotshackare. Ingen av er har rätt. Nej. Det är en fågelsax. Ja, just det. Häcksackar. Precis. Ja. Och det här är en laggstång. Ja, titta. Ja, där har vi en rätt. Ja, 1-0. Oj, vinner här. Det är en som leder då.
Ja. Och det här då? Eller, ja. Fortfarande en ryggkliare. Nej. Bananutskrapare. Mm, ingen av er hade rätt. En sessileringsjärn är det. Mm. Absolut. Används oftast på citroner till exempel. Yes. Ja. Och det här då? Det där är en kantin. Titta. 2-0 har vi den. 2-0. Då kanske vi får en mer vinnare här då, men se om man kan få ett poäng. Vad är det här sista då? Nej, kan inte. För det kan jag, det är en platå. Men titta, 3-0. Det är ren utklassning det här. Ja. Ja. Ja, hur känns det? Jo, det kändes ju inte så bra. Det hade ju varit bättre om det hade varit ett rätt, men... Ja. Så för din del tycker jag vi glömmer det här och går över till tekniken igen. Ja, men det... Då ska vi ta ett inslag på om 3D-skrivaren. Ja. Hur den fungerar. Filmen. Och då menar den tiden, detta är en bild och man startar kameran, slutar kameran, detta är en ny bild med ett utsnitt, ett annat utsnitt, och så går man fram i filmen på det sättet här. Hvis jag frågar dig, André, om den första bilden, vad kunde du tänka dig att filmen skulle starta om? Den filmen jag har snackat om, vad är den första bilden i filmen? André? André, lägg dig på bilen, vi ska ha lektion här nu. André, hör du vad jag säger? Vi ska snacka om film här nu. Vi ska inte sitta och leka med en jäkla mobil, okej? Okay? Jag tar den bara, det går inte det här. Jag har lektion, då får du lyssna på vad jag säger, okej? Okay? Vi måste ha en samtal med mentor genom det här. Det funkar fanken inte. Vi fortsätter lektionen nu. Vi får pröva avsluta, vi har bara ett par minuter igen. Okej. Okay. Och vi bara avslutar då, så är det första bilden som ska vara öppningen i filmen som är viktig. Vi ska nog tänka att vi öppnar med en bild på hela klassrummet och så ser han detta huset på utsidan av fönstret och så går denna man bort här och sätter sig på denna stolen och så är det här borta. Klockan flyr iväg, killar. Vi får nästan avsluta lektionen, så hvis ni sticker nu så får vi fortsätta här nästa gång, okej? Okay? Ta och stänga datorn bara så går vi ut. Men kom ihåg det andra att nästa gång så lyssnar du lite mer, för att vara lite mer uppmärksam, okej? Okay? Inte bara så, den telefonen lägger vi bort nästa gång. Hej då! We'll be right back.
Det var 3D-skrivaren. Filmen alltså. Och i studion har vi någon. Vad heter du? Sven Stora. Och du är? Ja, jag är... Jag har väl en roll i filmen, kan man säga. Jag är kanske mest största roll i filmen, tror jag. Ja, vad är det du gör? Det är jag som ser till att den här nyckeln som vi... Det är jag som tar kort på nyckeln. Okej. Och fixar så att... vi får nyckeln sen utskriven i skrivan. Ja. Och sen så använder jag den där nyckeln och hämtar den där killens Andreas mobil. Ja, vad tror du läraren tyckte om det där då? Läraren? Ja, hans nyckel alltså. Ja, han vet inte. Okej, det är lika bra där kanske. Ja. Verkar engagera dig i det här ämnet alltså. Ja. Har du gjort det här så här tidigare? Någon mer gång? Ja. Nej. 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 Det vart lite stelt här. Ja. Ja. Vad tyckte du om filmen då? Ja, den var ju skitbra. Varför fick inte jag någon Oscar för? Ja, du kan få ta med dig blomman. Du kan ta den där. En av gjord av plast. En plastblomman som har blivit vattnad till och med. Jo, ja, men vi har en praktikant här. Så. Ja, jag förstår. Ja, men jag tycker vi tar och avslutar här. Ja. Stänger igen butiken. Ja, det är ju våra fem inslag. Och något mer har vi inte. Vi tackar för att ni kollade på oss. På återseende. På återseende.